En ny granskning som gjorts av DN visar att Socialdemokraternas toppnamn i EU underpresterar. Som att någon skulle vara förvånad. Av 21 svenska ledamöter är det endast Socialdemokraternas Helene Fritzon som inte anförtros chefsförhandlarrollen i ett enda ärende. Statsvetare från franska toppuniversitetet Sciences Po, som DN intervjuat, anser att den minimala arbetsinsatsen som vi kan kräva av våra folkvalda politiker i EU är att man åtminstone ska vara huvudansvarig över förhandling av en ny EU-lag eller annat politiskt ärende. Det här har alltså inte sossarnas toppnamn Helene Fritzon lyckats med. När DN söker Fritzon för en kommentar, ja men då duckar sossetoppen frågor om vad hon egentligen har sysslat med i Bryssel med hänvisning till ett intensivt kampanjschema. Som att inte de andra ledamöterna är ute och kampanjar. Hennes presssekreterare förklarar dock granskningsresultatet med att Fritzons arbete inte har synts utåt eftersom hon är vice ordförande i sossarnas partigrupp och har fokuserat på annat. Intressant är att DN glömmer att nämna att Sverigedemokraternas Charlie Weimers också är vice ordförande i sin konservativa grupp, men han har ändå prioriterat att leda förhandlingar och driva igenom flera tunga geopolitiska initiativ som terrorklassning av Ryssland och den historiska första rapporten om EUs relationer med Taiwan. Varför inte Fritzon har tagit sig tid att förvalta sina väljares förtroende genom att agera chefsförhandlare? Ja, men det är oklart. Antingen har hon inte prioriterat det mindre glamorösa förhandlingsarbetet eller så har hon helt enkelt inte haft tid. Men vad har hon då sysslat med i Bryssel om hon inte har förhandlat med majoriteten? Hon har inte bedrivit opposition och hon har inte heller satsat på att kommunicera vad som händer i parlamentet med svenska medborgare. Ett avslöjande av Svenska Dagbladet från 2021, som bygger på interna socialdemokratiska källor i Bryssel, visar att mycket av Fritzons tid har gått åt till att skapa en otrygg arbetsplats. Hon har sparkat personal och en osund arbetskultur har lett till massavhopp och sjukskrivningar för S-personal i Bryssel. Fritzons toxiska ledarskap skapade så stora arbetsmiljöproblem att hennes egen personal behövde gå ut och läcka till svensk media om den inhumana arbetssituationen. Men varför fick då Fritzon förnyat förtroende när hon varken har levererat i parlamentet eller lyckats organisera sitt partis arbete i Bryssel? Enligt Socialdemokraternas partisekreterare Tobias Baudin är orsaken att Socialdemokraterna anser att Fritzon är Europas tyngsta politiker. Uppenbarligen lever man länge på gamla meriter som gymnasieamnestin, anslutningen av Sverige till FNs globala migrationsuppgörelse och goda kontakter med S-klägget i Skåne. Är inte det minsta skattebetalarna kan kräva av folkvalda och extremt privilegierade EU-politiker att de jobbar och behandlar sin personal på ett humant sätt?